Det är vem du är och vilken digital tjänst eller verktyg som är viktig för dig. Eller som du tycker mycket om. Ja, ja. Hej. Katarina Stensson heter jag och också superglad att få vara med här, trots att jag inte sitter i riksdagen än. Jag är partiledare för Piratpartiet och jag älskar av hela mitt hjärta Wikipedia. Kan meddela att vi har en medlem i vår grupp som har laddat ner hela Wikipedia in the chance of an apocalypse. Ni kan bonda över det efteråt. Vi har ju fått höra lite grann nu på morgonen om, och det är inte någonting som bara jag tycker, utan även stora delar av EU-kommissionen bland annat tycker att Sverige halkar efter på ett sätt som inte riktigt anstår ett land med åtminstone vår självbild och vår historia och var vi ska ligga. Vi ligger okej i mitten. Vi ökar på öppna data, men vi ligger fortfarande väldigt mycket i mitten. Är Sverige ett mittenland när det gäller offentlig digitalisering? Så min fråga till er är helt enkelt, hur ska Sverige bli bättre på digitalisering? Vi går vidare, Katarina. Ja, tack. Vi i Piratpartiet har länge pekat på flera saker som vi behöver göra för att förbättra offentlig digitalisering i offentlig sektor. Och det första, ni har nämnt det här, det är också digitalisering kan inte vara ett mål utan det är ett medel, eller som Johan Magnusson pratade om här innan, ett verktyg för att i slutändan förbättra tjänsterna för medborgare, förenkla för anställda i offentlig sektor eller förstärka demokratin genom till exempel transparens. Så att man måste ha de målen i sikte och se digitaliseringen som ett verktyg, inte ett mål i sig. Sen det andra jag vill peka på är öppenhet. Öppna data, öppen källkod, öppna API:er, öppen vetenskap. Vi kommer tjäna på det som, rent ekonomiskt, skattebetalarna. Det blir säkrare, vi får en starkare digitalt ekosystem och innovation. Det finns många konkreta exempel från Europa där. Det har just också släppts från EU-kommissionen en rapport om att vi kan se hur vi tjänar pengar på öppenhet. Det tredje är ju, som också nämnts tidigare, är att förbättra upphandlingsprocessen. Där vi måste sätta användaren i centrum och vi behöver se till att vi kan skapa mer flexibla system och grundinfrastrukturer som vi kan bygga vidare på. Så, och en annan sak som har nämnts tidigare är ju det här med att vi behöver ett politiskt ledarskap och principer som, eller vad ska man säga, värde. Det här behöver vara värdedrivet, så vi måste bestämma hur vi vill ha. Och en av Piratpartiets grundläggande principer är deltagande. Och det vill vi ska styra digitaliseringen, både i skapandet och att det kan ge människor möjlighet att delta i samhället på ett bättre sätt. Tack Katarina. Och det är mycket kompetenta människor här. Så nu tänker jag att vi ska köra en kort session med handuppräckning. Ska det vara krav på öppen källkod vid upphandlingar? Ska alla offentligt finansierade system byggnas på öppna och dokumenterade API:er? Ska det finnas en övre kostnadsgräns när man upphandlar offentliga digitala system? Upphandling kommer ju upp som en väldigt solklar fråga och det är också någonting vi kommer att behandla faktiskt i nästa när ni har gått ut här, vilka alternativ det finns till nuvarande upphandling. Har ditt parti the once only principle som kommer införas, har ert parti pratat om det och eller har ni en idé om hur det ska gå till att införa? The once only principle, kort sammanfattat av en lekman som jag är, alltså i tanken om att jag som medborgare ska bara behöva lämna ut min information en gång. Om jag lämnar ut min adress till Skatteverket så ska alla andra myndigheter behöva fråga Skatteverket om min adress. Jag ska aldrig behöva mata in det någon annanstans. Jag har en fråga här som jag tyckte var jättespännande. Alla är ju för öppna data. Som utgångsläge i alla fall. Men varför är lagstiftningen så svag? I den kommande öppna datalagen kommer en skrivning som uppmanar det offentliga att publicera öppna data. Det är lite svagt att uppmana. Någon som har en tanke på det, hur ska vi göra den? Tror jag att det kommer hända om vi uppmanar
förvaltningarna att publicera? Ja, det finns en tendens här att säga att det här är så himla krångligt, men det behöver inte vara så himla krångligt. Och en konkret sak man kan göra är att kräva det vid upphandling till exempel. Och det finns bra exempel. Barcelona till exempel som stad kräver det i sin upphandling. Funkar superbra. Finns då tillgängligt massa data för innovatörer i kommunen att använda. Så att, det är bara att göra. Kunskapen finns där ute. Det finns goda exempel och så finns det en del rädsla. Och vi tänker då uppmanar bör istället för uppmanar. Det är kortare också. Jag är kommunikatör. Det är mitt jobb. Jag säger bör 100%. Hörrni, vi ska raskt gå vidare. Jag skulle köra en sån här runda igen. Och nu börjar från Camillas håll. För det är den ordningen vi kör. Jag skulle vilja veta hur... Jag menar, nu förstår jag att jag har ett särintresse i det här. Men jag tror vi räknade senaste partiledardebatten. Så tror jag inte digitalisering nämndes någon gång. Möjligen än. Hur ska vi få er, och inte minst era partiledningar, att prata mer om de här frågorna? Och då menar jag inte ur ett teknikperspektiv, utan ur ett välfärdsperspektiv, ur ett bygga gemensam infrastruktur och bygga ett samhälle. Där vi klättrar absolut i de här mätningarna. Ja, vi ligger ganska högt. Men vi är Sverige. Det är helt oproportionerligt. Och vi kanske är för malliga. Vi kanske är för kaxiga som svenskar. Men uppenbarligen klarar vi det på den kommersiella sidan. Vi har förutsättningarna. Vi borde kunna bättre än så här. Så Camilla, vad kommer du att göra? Vad gör du för att få upp den här frågan på ditt partis agenda? Katarina? Ja, vi gör ju inte så mycket annat än att prata digitalisering. Det är ju en superprioriterad fråga för oss. Vårt principprogram börjar med orden digitaliseringen förändrar allt. För det gör det. Det förändrar ju hur vi arbetar, hur samhället fungerar. Så vi pratar om det här hela tiden. Vi släppte nyligen en artikelserie på 25 artiklar, en utredning om Stockholms skolplattform. Om jag ska vara självkritisk, det vi kan göra är att försöka prata om det på ett mer inkluderande sätt. När jag pratade om det, det är ganska komplicerade frågor det här. Och det kan vi alla bli bättre på. Sen hoppas jag att vi kan samtala med varandra. Det verkar som att många anser att det här är en komplicerad fråga. Vi sitter faktiskt på massa kunskap och vi delar jättegärna med oss av den. Samtal tycker vi jättemycket om. Och som sagt, som medborgare är jag beroende av er. Jag har inte ens trafikutskottet. Så att kör hårt med trafikutskottet. Jag vill säga ett stort och väldigt, väldigt genuint från magen tack till er för att ni kom hit och tog er tid när det här obskyra lilla gänget av CivTech-aktivister bjöd in till den här debatten. Ni är så viktiga. Det är er som jag kan välja. Inga tjänstemän. Så det enda jag vill skicka med och be er, förutom en öppen bank-ID-app, för det skulle jag tycka jättemycket om, är att ni pratar med varandra och pratar med tjänstemännen. Och talar om för dem att det är ni som bestämmer, det är ni som sätter riktningen, det är ni som visar vägen. För det är ni som representerar oss. Stort tack allihopa!